Den här boken heter Mordbrand på skolan. Det är 179 sidor i den här boken. Författaren heter Lena Lilleste. Boken handlar om två killar som heter Tommy och Flisen. De hittar en sportbag med flera miljoner kronor i. Efter att Tommy och Flisen hittar den så bränner någon upp skolan. Och sen när de har släckt branden och letar i skolorna, i resten av skolan, så hittar de en massa benflisor som har blivit kvar efter branden. Och sen blir Tommy och Flisen jagade för att det är några som vill åt pengarna. Och den här boken är jättespännande och det är ganska mycket kärlek i den också. Och jag tycker ni borde läsa den. Boken passar dem i årskurs 5-7.